det är ingenting som jag kan göra. Kan skita och skicka fakturan eftersom jag inte har någon jävla TV. Det får jag inte göra. Då kan jag bli av med mitt jobb och det vill jag inte riskera. Kan du bli av med ditt jobb för att inte skicka fakturan till människor som inte har en TV? Nu har ju du en TV i det här fallet. Det har jag inte. Men vi har ju gjort fiberoptiska mätningar. Men era jävla mätningar, de där ljuger ni bara om. Det kan jag lova er. Ni har ju varit fortfarande sett att TV och stått och sett ett annat TV. Så här är det generellt idag. 95% ljuger. Och nu anklagar inte jag dig för att ljuga. Tror inte det. Jag är på din sida. Men jag har gått kurser och allting. Och jag är helt färdigutbildad i det här. Och mätningarna säger att du kollar i snitt. Ja, men jag är rädd att det är så. Du, nu vet att det här samtalet blir inspelat. Ja, men du hotar mig med att skicka fakturor när det inte är fel. Ja, enligt svensk lag, paragraf 67. Men enligt svensk lag, då tycker jag att du tar och söker hit och går in i min lägenhet och kollar om jag har en TV. Jag får inte göra hembesök hos folk. Nej, men skicka någon som får det. Ja, det får ju du göra som jag sa efter att ha beskrivit fakturan. Då får du gå den vägen. Nej, så kan du inte säga, för jag gör ju bara mitt jobb. Ja, men du är ju så jävla trög och fattar ingenting. Nej. Men vad ska det funka där? Ska varenda jävla företag då sitta och skicka fakturor till folk och hoppas att de betalar dem för att de inte liksom har bestämt någonting eller har en vara eller vad fan det gör? Men så går det inte till. Men det är ju så det är. Nej. Det är det. Nej. Men jag säger det, vi kommer skicka en faktura och om du påstår nu att det är falskt eller osant, då får du bestrida den fakturan. Men ska jag behöva bestrida det? Ja. Det är ju helt jävla idiotiskt. Du får gå den politiska vägen. Alltså ni är så jävla dum i huvudet att ni ska kräka på det. Nej, så kan du inte säga, för att våra instrument, de är besiktade och ärliga. Och vi mäter ju antennstyrka i decibel. Och vi kan ju se rakt ut i en TV. Vi kan kolla vilka kanaler också. Ni kan inte göra någon jävla mätning så där i ett hyreshus för det första. Jo, det kan vi göra. För antennfördelaren sitter... Hur ska vi veta på vilken jävla lägenhet det kommer? För det sitter en antennfördelare i varje lägenhetshus, i varje fastighet i källaren. Okej. Okay. Som har portnummer. Antennportar. Till lägenhetsnummer. Okej, okay, det är jävligt spännande. Ja, jag är rädd att det är så det är. Ja, men det är ju fortfarande bullshit, så jag kollar inget TV. Sen kan jag se här att du har ju kollat på alldeles mycket barnpornografi. Vad fan är det här då? Och det är ju olagligt i Sverige. Vem fan är jag pratar med? Jag har fått in en anonyma tips från Anton Persson. Din blåsta jävel sådär. Vem är det? Det är Hampus. Men ditt jävla Hampus. Det är det bästa. Hörru, du kommer inte få någon faktura, det är lugnt. Fan, ditt jävla Hampus. Det här var jävla spelat. Det är det bästa jag har hört sådär. Hoppa på tågen nu. Kom upp hit nu då. Du kan väl köra? Ja. Gör det. Fan vad nice. Ja, men då vi har...